Hej! Parkslide är ju en sån där växt som många fasar över att få in i sin trädgård. Och med all rätt. Och hur den ser ut när den är uppvuxen, det har vi gjort många klipp om tidigare på odlings-tv. Och hur man kan få bort den på olika sätt. Men nu håller det på och görs olika experiment med att ta bort parkslide på ett nytt sätt. Och det handlar om att hela tiden plocka direkt när växten kommer upp på våren. Plocka alla nya skott som du ser hela tiden. Och på så sätt så slipper du använda dig av en grävmaskin och gräva upp till 4 meter djupt. Eller i värsta fall behöva använda gifter. Det är ju superdumt att göra. Men den här plocktekniken är alltså någonting som eventuellt kan vara ett jättebra alternativ för att få bort parkslide på. Som sagt, vi har gjort många filmer om parkslide på odlings-tv som finns att se nu. Men hur ser parkslide ut när det är litet? För det är ju ganska viktigt att veta då om man nu ska sätta igång med den här plocka tidigt-tekniken. Därför har vi gjort det här klippet i dagens odlings-tv-tips. Och så här ser parkslide ut när det precis skjuter upp ur jorden. Alldeles i början är det bara som små röda skott och en del tycker att de är väldigt lika pioner, men icke att förväxla. Och så småningom så kommer bladen. Och det är jätteviktigt när du plockar nu att du bränner det du plockar eller inte lägger i komposten, utan det här är farligt riskavfall. Klicka jättegärna gilla.